Föreningen Hedjadagen, den bildades 1995. Det är en kulturell ideell organisation som bland annat arbetar med att underlätta integrationen av den somaliska invandrargruppen i det svenska samhället. Den är också medlem i Afrosvenskarnas riksförbund som arbetar med samma mål som Hedjadagen. Och föreningen har idag cirka 420 medlemmar. Men det var medlemmarna, men det finns långt fler deltagare. Vi har lokaler i Sofielunds Folkets hus i Malmö, Bennesväg som ligger i Rosengård, Sevetsplan som också ligger i Sofielund och i centrala Malmö. Och vi riktar oss till barn, ungdomar, vuxna, både kvinnor och män. De 2 första åren var ju så här att man skulle få igång föreningen bara till att börja med och komma på fötter. Och därefter har det exploderat med projekt. Första projektet som vi gjorde var det här Urban. Ett EU-sponsrat projekt som vi genomfört med framgångsrikt projekt. Det var Somaliska informationscentrum. Det var från åren 97 till 99 riktat till föreningens målgrupp. Det började med för att stärka målgruppen. Därefter tänkte föreningen tackla ett samhällsproblem som målgruppen har också. Och det är katt. Och det genomförde vi med medel från Allmänna arvsfonden, stiftelserfond och med hjälp av Malmö stad som också var delaktiga. Därefter så tänkte vi också, vart är barnen? De måste också vara delaktiga i det här. Vi kan inte bara rikta oss till de äldre. Så startade också läsverkstad, ett projekt för invandrarbarn. Och det var också Arvsfonden som gav medel för det tillsammans med Statens kulturråd och fonder och stiftelser. Men den riktiga boomen och de stora projekten kom 2007. Det var också då många av oss ungdomar. Jag har en kollega som heter Ali som också var med då från början, men han är inte med här idag, han kunde inte komma. Det var genom det här projektet vi fick vår utbildning. Och projektet riktar sig till ungdomar som är utanför samhället. Och vi fick ju vår utbildning under arbetstid av andra organisationer som skulle lära oss hur är det att vara ungdomsledare. Och det är ett jättelyckat projekt. Det gav vi till exempel den här propositionen 2009-10:55 i det civila samhället. Samt att det inspirerade Ungdomsstyrelsen att starta det här med engagemangsguider. Som ni kanske känner till, de som har med Ungdomsstyrelsen att göra. Därefter, eller medan Ung Vision pågick,
Där vi har våra lokaler, jag vet inte hur många av er känner till Malmö bra? Inte så jättemånga, men ni har hört mycket om Malmö. Polisen tror jag känner till ganska väl om Malmö. Nej, men där vi har våra lokaler, Sofielund, har varit ett problematiskt område. Men för oss att verka där har inte varit några problem alls. Och då tänkte vi så här. Det bor väldigt många pensionärer i området. Och många ungdomar och barn framförallt. Så vi tänkte vi gör ett projekt där integrationen ska vara ett kulturmötesprojekt mellan de här äldre och de yngre. Och då träffades de i våra lokaler. Projektet pågick. Och då berättade de här äldre damerna, lite äldre än de här är de, att förr i tiden så fanns det odlingar. De hade koloninlåter i området. Och då sa de så här, barnen, varför kan vi inte odla det idag? Varför finns det inga växter här? Så tänkte vi, ja men vi testar på. Och då sa de här i området, vad heter de, MKB, som äger fastigheterna och de här fastighetsbolagen, det är omöjligt. Ni klarar det aldrig, de förstör ju allting. Men sa vi, så vi vet hur vi ska klara det. Bara ni ger oss tillåtelse att kunna börja odla i området och plantera. Vårt trick var då att de här så kallade legisterna, killarna som har fått en stämpel, vi bjöd in deras mammor och deras småsyskon och lät dem odla och plantera i området. Och då såg man att det var bara grönt i de områdena där vi hade odlat. Och man såg tomaterna där, det var i fred. Ingenting förstördes, växterna inget förstördes. Varför? Frågar de sig. Jo, för ingen vill förstöra vad lilla systern har odlat. Eller ens mamma, eller pappa, någon. För det tillhör ju familjen. Och det är någonting de är stolta över. Det är någonting som de har gjort inom familjen. Så på så sätt visade vi också att det var möjligt. Bara man engagerade de lokalbefolkningen där. Att det inte var någonting, ett beslut som man hade tagit in i Malmö stad och det inte var förankrat hos de boende i området. Och det fick en uppmärksamhet som inte hade räknat med, bland annat av Norges förrätta statsminister Gro Harlem Brundtland och Irlands tidigare president Mary Robinson. Och det finns en bok också om det. Tyvärr har inte jag med mig de böckerna, men vill ni och finns det intresse så kan vi skicka till er också böckerna som gjordes efter projektet var avslutat. Så får ni en bättre bild av det. Så. Men under tiden pågick det andra projekt också. Så ni ser, medan vi håller på med projekt så är det andra projekt som startas eller jämsides körs på. För det är otroligt många inom föreningen och många ungdomar som är engagerade bland annat. Och i 2010 så genomfördes det ett annat som heter Upptäck Malmö. Det var ett sommarlovsprojekt för barn i södra innerstaden och Rosengård. Sen körde vi igång med ett annat projekt i maj samma år som hette Unga kan. Och projektet riktade sig till 350 ungdomar, främst tjejer och unga kvinnor som inte var delaktiga i föreningslivet eller meningsfulla fritidsaktiviteter. Och det anställdes också 5 ungdomar. Det var inte så att vi skulle tillhandahålla alla de här aktiviteterna. Det finns jättemånga andra föreningar runt om i Malmö som våra ungdomar inte deltar i. Man ser inte så många invandrarungdomar kanske, eller från de här stadsområdena, gå och delta i golfföreningen eller ishockeyföreningen eller andra sporter som man inte förknippar. Det är mest fotboll. Och tennis bland annat. Så de här aktiviteterna som man kan tro kostar eller är jättedyra, det stod vi för och det hjälpte vi till. Så att man kom in i de föreningarna också. Och projektet fortsatte också i en del 2, i fas 2. Då hette den 2.0. Och då var det mellan april och till december. Och det var en fortsättning på vidareutveckla projektet Unga kan. Sen körde vi också, när det var över, så körde vi det här Ung i samverkan. Det började i juni 2012 till maj 2013. Det var också från Ungdomsstyrelsen och en rad stiftelser och fonder. Det var 4 ungdomar som var anställda där. Det var ju för att stimulera 200 ungdomar främst i Seved och Rosengård fortfarande.
För det är där vi har många av våra medlemmar och målgrupp befinner sig i de här stadsområdena. Sen hade vi ett annat projekt som heter Tillsammans. Och det var mer för de här svensk-somaliska barn och unga med funktionsnedsättning. Vi märkte att det var inte så många med funktionsnedsättning som kom ut. Vi vet att det finns. Bara för att man inte ser dem betyder det inte att de inte finns. De finns där. Men vart är de någonstans? Och vi lyckades hitta och sätta dem i någon form av aktiviteter. Läger, barnteater, museer, utflykter, temadagar, fritidsaktiviteter, simning, lekar. Så att de också fick en meningsfull tillvaro. Jag vet inte hur många såg den här serien, Malmöpolisen. Jag vet att polisen här har sett den säkert, hans kollegor. Men ni känner igen den här Malmöpolisen. Det gick för 2 år sedan ungefär på tv. Den här gatan som ni ser där, den var med på Uppdrag granskning för något år sedan tror jag. Då Ilmar Reepalu, om ni vet vem det är, som var nära på att hamna i trubbel där. Den här gatan ansågs vara Sveriges farligaste gata. Jag vet inte om det verkligen var det, men det ansågs vara det. Och det är längre ner där vi har vår lokal. Och det var alltid problem mellan polisen och de här killarna. För de här killarna tyckte att den här gatan var deras gata. Ingen annan får komma in där. Det är de som styr och det är deras regler som gäller. Det var alltid problem mellan dem och polisen. Men vi försökte få... Men problemet var... Det var inte killarna. Problemet var polisen. Vi försökte få dem att lära känna de här ungdomarna på ett annat sätt. Det gick inte. Vi försökte anordna en fotbollsmatch mellan polisen och ungdomarna. Fick inget svar. Men så kom den här kamerateamet som ska spela in den här Malmöpolisen-serien som är i 6 avsnitt. Rikstäckande program. Skulle gå strax efter Uppdrag, eller före Uppdrag granskning eller efter var det någon gång där. Så det var bästa sändningstiden skulle gå på. Och då berättade vi det här problemet vi hade. Och då gick de ner. Då fick jag skriva ett brev och jag och Ali. Och då gick de ner till polisstationen och filmade detta. Och frågade dem, ska ni inte ställa upp en fotbollsmatch? Då kunde de inte säga nej. Då var de tvungna att ställa upp. För det här kommer ju sändas. Och det kommer ju ses som att polisen inte vill skaka hand. Det blev en match till slut. Men när de kom in där i rummet så trodde både killarna och polisen, killarna stod och snackade i ena hörnet, vi ska slå dem. Och polisen stod där och hade redan bytt om och tänkte, vi ska möta dem. Men då sa vi, nej, vi ska inte möta varandra. Det här handlar inte om vem som ska vinna. Det här handlar om att ni ska lära känna varandra. Så då ger jag varsitt nummer och så blandar jag er. Så det finns poliser i båda laget. Unga killar i båda laget från området. Och det är det bästa sättet. För de lär de känna varandra på ett helt annat sätt. Och förlita sig på varandra under matchen. Och heja på varandra. Gör någon mål så ser du en polis, en ungdom som kanske dagen innan stirrade på varandra med en arg blick. Kanske stå och krama varandra. Och så blev fallet också. Det blev väldigt en succé. Tyvärr har det inte blivit en till match, men vi jobbar på. Att det här ska kanske vara en årlig grej. Och vi får se om vi kan få det, bli det runt om i landet. I de här områdena där det är lite problem. Vi går därifrån. Här kommer ett projekt som vi kommer närmare presentera imorgon. Och det här är... Av alla projekt som vi gjort så tror jag det här är den som vi värdesätter mest av allt. Projektet började 1 juli. Varför valde vi 1 juli? Jo, jag tror alla somalier som sitter här vet att 1 juli är Somalias nationaldag. Så därför valde vi medvetet att det skulle starta 1 juli. Och jag ska inte gå så djupt in i projektet, men varför vi ville göra det var att bland annat det sänds ju en annan negativ bild om somalier ute i media. Och vi unga, tror jag många av oss som sitter här, känner inte igen den bilden. Jag tror våra föräldrar har gett oss en annan bild av Somalia. Och tänkte, hur ska vi som är yngre, som växt upp här, som kan det svenska språket, hur ska vi gå emot det här? Men vi behöver också utbilda oss själva, för vi vet ju inte så mycket om Somalia, mer än det här. Och föräldrarna har kanske berättat lite, men det räcker inte. Det räcker inte långt. Så då började jag och kollegorna här och många andra i föreningen att barfota forska. Hitta fakta, bilder.
dokument, you name it, allt. Här har vi ett annat samarbete. Föreningen har jättemånga samarbete med många organisationer som det skulle ta allt för lång tid om vi skulle gå in på alla. Men här är en av våra som vi är väldigt stolta över. Om ni kollar på den bilden i mitten så ser ni en herre som varit med idag på förmiddagen, Khalid Geire, som varit manusförfattare till detta. Det är så att Folkhälsomyndigheten ville göra ett projekt, ett radioprojekt där de ville nå ut till den somaliska folkgruppen, de nyanlända, med samhällsinformation om hälsofrågor. För att få gruppen att göra den här rutinhälsokontrollen som behövs göra. För det är mycket, sen finns det mycket stigmatiserade sjukdomar i Somalia, bland somalier, som man aktar sig för. Man har fel uppfattning om mycket. Och det är inte att gruppen har dålig hälsa, det är inte det handlar om. Det handlar bara om att de ska delta i den rutina hälsoundersökningen. Och då kom Folkhälsomyndigheten till oss tillsammans med Khalid. Och då har vi varit med som konsult. Och hur man ska nå den här somaliska folkgruppen. Och lanseringen kommer nog vara den 25 april i ett av våra centrala lokaler i Malmö. Och det kommer vara en CD-skiva som ska sen skickas ut runt landet, va, Khalid? Ja, vi kommer skicka den. Ja, runt hela Sverige ska det ligga ute så att det i vårdcentralerna så delas ut. Och hemsidan också. Så tar ni vägarna förbi den 25 april Malmö så är ni väldigt välkomna. Men annars kommer ni säkerligen se den här CD-skivan ligga någonstans i Sverige. Men nu, framtiden, projektet det här är över, men vi slutar ju inte där. Vi håller på med någonting ständigt, någonting nytt. Vad vi håller på med det här urbanodling också. Vi håller också på med bin, göra honung. Och vi är de få föreningarna eller organisationer som jag vet som får ha bykupor inne i en stad. Och där som ni ser, killen som ni ser här, Wahib heter han, också väldigt aktiv i föreningen. Han brukar ha de här förskoleelever som kommer på besök, eller förskolor som kommer på besök. Där han utbildar om biodling och vilken nytta bin gör och vad honung kan användas till bland annat. Och det här är vi har hållit på med den här förstudien ett bra tag nu genom ESF. Och troligtvis nu i sommar så kommer projektet starta som heter BISAM. Och sen, jag vet inte, någonting nytt kommer också komma säkerligen. Men det är lite kort om vilka Hidde är. Tack. Jag som områdeschef för gymnasieskolorna på Lindholmen. Först tänkte jag så här, jag heter Carl-Johan Höjer men det är jag inte. Jag är inte områdeschef. Jag är Carl-Johan Höjer. Och det är inte så lätt att komma och göra någonting riktigt bra som ett invigningstal så här, när Khalid hade den fantastiska timmen. Men jag hade ju researchat lite innan så att förra veckan var på Kanarieöarna för att få lite färg sådär, va? Och sen så ser ni ju själva byxfärgerna, så res på det så får de se. Alltså, här ser ni en som är med. Ja, så att jag tänkte... Då får vi liksom kopplingen så. Och då kommer jag ifrån allt det här politiskt korrekta också. Visst var det bra? Så då behöver inte jag sitta och säga vad fantastiskt det är med mångfald och allt sånt som man bör säga i en sån här situation som jag befinner mig i. För det är ju det. Jag är svensk, men en fjärdedel norsk är jag. Och eftersom min mormor tog hand om mig när jag var liten, alltid, så snackar jag norsk. Och jag liker det väldigt mycket. Och jag liker då snackar det. Så när vi var på Gran Canaria, då är vi på sån hotell där det är bara nordmän. Och så gick jag in på heisen och så står det en svär nordman där och så sa han: ja, jag är lite ellers jag, sa han. Jag snackar i heisen. Svenska pratar inte i hissen. Nej. Men jag gör det, sa han. Och ja, det är grejt, det så här liker det, jag, sa. Ja, där ser du, sa han. Vi är alltid nordmän när vi snackar här. Jo, ja, det är kämpegrej det, så att jag är inte nordman, jag är svensk, alltså. Och så bytte jag. Det är underbart att få vara norrman då ibland. Och klara sig på det sättet. Och
För mig räcker det för att känna att det är klart att det är det som berikar. Att lära sig av någon annan, oavsett hur någon annan ser ut eller hur någon annan är. Att få den. Det är ju mötet mellan människor som storverk blir till. Jag som jobbar med skolutveckling vet att det är inte jag som är chef för rektorerna. FN tar mig inte någon skillnad för eleverna. Men det gör lärarna. Jag kan möjligtvis göra det lite bättre för rektorerna. Men det är lärarna och i mötet mellan er som elever och med läraren, det är där det händer. Det är där dynamiken blir av. Det är där det liksom utveckling kommer till stånd. Och då spelar det ju väldigt lite roll hur vi ser ut och var vi kommer ifrån. Eller så spelar det väldigt stor roll. För det är just det att vi har gjort på olika sätt. Tänkt på olika sätt. Har olika erfarenhet som gör att vi kan lära av varandra. Om allihopa kom från Arboga och hade bott i samma bruna hus på Kungsgatan 16, 2 trappor upp, så hade vi väldigt lite att prata om efter en stund alltså. Nu ser ju gudskelov inte ut så. Vänder och tittar på varandra. Titta bara vilken färgprakt det är idag. Och vara här inne. Det är faktiskt ett av mina så här. Det är säkert en fördom, men jag gillar den. Så därför odlar jag det. Jag gillar när ni kvinnor, framförallt när ni har alla era underbara färger på er. Så särskilt en grå höstdag i Sverige så är det ju tur att det har kommit lite somaliska kvinnor. Så jag tackar särskilt för detta. Och bara få vara med om den här timmen som vi hade nyss var ju underbart. Jag har förstått att det har varit sån stämning och sån känsla hela förmiddagen. Och jag gillar det som jag ser här. När jag brukar prata skola och skolutveckling och sådär så brukar jag säga att, och särskilt få gånger, men de underbara gångerna jag får chans att prata direkt med ungdomar och elever, så brukar jag säga att, och det blir ofta ihop med studenten och sådär va. Så brukar jag säga att, hade ni bra betyg? Ja, jag ropar en del och en del ropar inte alls. Det är väldigt sällan man ropar nej kan jag säga. Men, och säga, ja, bra säger jag, eller inte bra. Lägg dem i byrålådan. För det är så här att det är inte det som spelar roll. Det som spelar roll, det är att ni går ut i livet och är säkra på när ni tittar er själva i spegeln att jag kan, jag vill, jag duger. Det är nästan som rubriken på det här projektet. Jag kan, jag vill, jag duger. Då finns det inga hinder. Det finns inga berg stora nog att de inte går att klättra över. MVG i matte, då finns det hinder ändå om jag inte tror att jag kan, jag vill, jag duger. Men det betyder också att jag måste göra en hel del själv. Häromdagen så att jag pratade med unga föräldrar. Jag är ju inte så ung längre kan jag säga. Men utan mina barn är föräldrar. Bara det att vara farfar är helt otroligt. Men jag kan inte gå in på det nu. Men det är livets efterrätt verkligen så. Men då satt jag och pratade med några av min äldste sons kompisar. Och så sa de, ja men era barn har ju lyckats bra i livet. Ni måste ha läst mycket läxor med dem. Nej, så jag. Va? Ja men du jobbar ju i skolan och du vet väl hur viktigt det är att man engagerar sig i sina barn. Jag har alltid engagerat mig i mina barn. Och så sa vi åt ungarna att behöver ni hjälp säger ni till. Säger ni inte till då utgår vi från att ni klarar er. Men hemma hos oss funkade det kan jag säga. Det funkade att Nisse 8 år tog cykeln och cyklade till handbollsträningen. Trots att när han kom dit så träffade han sin pappa som tränare. Och så sa han, varför får inte jag åka med dig? Så, nej, de andra grabbarna åker inte med mig. Så kan du cykla också, så jag. Och vi gillar varandra fortfarande trots det. Han har dessutom gett mig ett av barnbarnen. Och just det här med barn. Det är ju faktiskt så här. Jag har jobbat från början när jag var förskollärare. Jag jobbade 16 år på dagis innan jag blev skolledare. När man jobbar med små barn då inser man att diskriminering är någonting som vi vuxna lär dem. När jag jobbade i Sundbyberg på en förskola så kom det 3 stycken etiopiska barn, flyktingbarn, och började hos oss. Och då tänkte min kompis, hon var precis som Ingrid, hon tänkte att hon skulle vara liksom lite så att
När vi hade samling där med alla barnen och Hamada satt på hennes knä och så sa hon att nu har ni ju sett att nu har det kommit, och det hade börjat 4 stycken nya barn på det, lite nya barn, och då ser vi att man får ju vara hur man är och se ut som man vill och ni vet sådär. Allt är rätt så. Vet ni någon som är lite annorlunda? Och då handen åkte upp allihopa så. Så ja, det vet de. Rickard, för han satt i rullstol. Ja, men det var ju riktigt. Det var han, och så pratade vi lite om det, hur man kan finnas till även om man sitter i rullstol och har ett värde och så. Och så ser ni någon mer som hon? Någonstans ville hon att vi skulle förstå det här med Hamada, att han var väldigt svart och så. Och då räckte det var min dotter faktiskt, räckte hon upp handen så sa hon, ja, Viktor, han pratar ju väldigt konstigt. För att han kan ju säga att F istället för K. Jaha, sa Berit, för det blev lite svårt. Hon hade ju tänkt att det skulle vara Hamada. Nej, de kom inte på något mer. De kom inte på Hamada. För han var inte annorlunda, mer än till färgen. Och det är ju sant alltså, för de var ju så. Hamada var väl aldrig annorlunda. Inte en enda gång under alla år på dagis var han annorlunda. Utan möjligtvis någon att han var lite mer uppkäftig än en del. Men det tror inte jag hade med hudfärgen att göra. Så att jag vet att Jonas Gardell, om ni känner till honom. Han har ju skrivit en dikt som handlar en del om det. När han säger att när jag var liten så kunde jag flyga, gå på vatten och göra precis allt som jag själv ville. Tills jag började skolan, då förstod jag att det var fel. Och det behöver vi ha med oss när vi möts, att vi ska se till att vår skola, vårt möte med varandra aldrig hamnar där. Och det är klart att den bryggan som finns, det är att vi ler på samma språk. Att kulturen faktiskt gör oss glada, de kulturella uttrycken. Oavsett vi dansar hambo, om vi gör det i Sverige eller om vad det nu heter i Somalia. Eller när jag är hos min svåger på Rhodos. Man ska hoppa och skutta och dansa en och visa upp sig. Så är det ju fantastisk stämning och alla är glada även om de inte kan prata med varandra. Och kulturen, olika uttryck, de måste vi värna om. För det är de som gör oss till någonting mer än de andra djuren. Faktiskt är det så. Ja, då tänkte jag att då avslutar jag med en favoritdikt. Och den är naturligtvis på svenska. Och av en svenska. Känner ni till Karin Boye? Och då känner ni till dikten också. Men jag tycker att om vi alla har den här med oss på vår resa, så kommer vi bra mycket längre än vad någon av oss trodde var möjligt. Och det vore väl häftigt. Den mätta dagen, den är aldrig störst. Den bästa dagen är en dag av törst. Nog finns det mål och mening i vår färd, men det är vägen som är mödan värd. Det bästa målet är en nattlång rast där elden tänds och brödet bryts i hast. På ställen där man sover blott en gång blir sömnen trygg och drömmen full av sång. Bryt upp, den nya dagen gryr. Oändligt är vårt stora äventyr. Ta vara på äventyret den här helgen och tack för att jag fick vara med.